Hallå mina vänner, hoppas att det är fett bra med er. Med mig är det är riktigt bra och jag är riktigt taggad. För idag är det äntligen dags för nästa del i vår serie där vi testar olika gaming setups. Det är dags för del 4 och den här gången har vi faktiskt blivit, sponsrade alltså. Det är så att ett företag såg de här videorna och bara, all right, vi har ett setup som vi skulle vilja se och testa. Det här är alltså ett billigare setup. Men det är fortfarande proffsigt och håller en hög nivå. Så att de har inte tummat på kvaliteten, men de har försökt dra ner priset så att det blir så billigt och så affordable som möjligt. Och företaget som alltså sponsrar dagens video är inga mindre än SteelSeries. De har skickat hem det här megapaketet och alltså ni ser. Så idag ska vi unboxa den här och se hur setupen är. Jag har fått upp paketet. Vi möts direkt av, wow vad mycket grejer det är. Okej, vi har bra packat. Lite bubbelplast som skyddar. Sen har vi första grejen. Hörlurar. Andra grejen. Oh, wow, vilket litet paket. Vad sjukt. Vad snyggt. Rival 3. Sen har vi den här som är nyfiken på. Det är SteelSeries QCK Prism. Det är alltså en musmatta. Jag vet inte vad ni ser, men den lyser. Och sen sist men inte minst. Vilken är det här då? Apex 3. All right, tangentbordet sist men inte minst. Rätt så bra grejer. Det kommer bli ett maxat avsnitt idag alltså. Vänta. Här har vi allt alltså. Alla de här grejerna ska vi packa upp och installera nu. Så först ut då. Här har vi oss Arctis 1. De här rackarna kostar 649 kronor. De finns både som trådlösa eller trådade. Och de kommer paketerade så här. All right, här har vi dem. Vi har micken först upp här. Så vi tar och kopplar loss den. Så där den går att ta loss. Och sen försöker vi ta loss hörlurarna. Och där har vi dem alltså. Inplastade och helt nya. Och sen så här ser de ut utan plasten. Och hej, kolla, de har lite mönster på insidan. Det är ingen som någonsin kommer se det. Men det är så kul att man vet att det är där. Och de går och drar ut så här. All right. De är väldigt lätta. De väger ingenting alltså. Superlätta. Så har man en liten sladd här som man kopplar in i antingen sin kontroll eller dator. Jag kommer koppla in den med ett mixerbord. SteelSeries Rival 3 är nästa. Den här datamusen kostar 449 kronor. Alltså ser ni hur legit litet det är? Jag har aldrig sett ett så här litet paket för en datamus. Men det är smart alltså. Och den slider vi ut så här. All right. Då har vi datamusen här. Och sladd här. All right. Åh, vilket skönt. Skönt. Nej, den väger ingenting. Den är jättelätt. Jag vet inte ifall ni ser, men det är så här matt yta. Det är väldigt skönt. Den är väldigt slimmad. Och sen så lyser den här nere också, kan man se. Och som ni ser också, det är knappar på sidan. För mig är det verkligen ett måste. Jag är riktigt nyfiken på musmattan. För den är gjord av tyg, men den lyser. Jag vet inte riktigt hur man löser det, men det skulle bli spännande. Musmattan kostar 589, men det är en sån här stor musmatta. Åh, oh, wow. Coolt paket. Men som sagt, det är en stor musmatta som ni ser. Och kolla, den What? Det är små LED-lampor. Jag vet inte vad ni ser. Vänta, här är sladden. Det är liksom LED-lampor på runt hela. Den är gjord i tyg, men det är tyg i mitten och så plast på sidan som kommer lysa. Det är ashäftigt. Jag vill det här för future. Och sen vill vi kolla här. Här har de den här lilla plastgrejen. Den sitter hela vägen till höger. Så den kommer inte störa när man gamer. Fattar du vad jag menar? Hade den suttit någonstans typ här nere så hade den ju start när man rör musen. Men den här kommer inte vara i vägen. Den sitter på vänsterkanten till och med. Perfekt. Jag kommer också lämna en länk i beskrivningen där nere till alla produkter. Alltså. Och bäst av allt också. Allting jag unboxar idag, alltså allt som ni ser, kommer ni kunna vinna. Inte mina grejer, utan ni kommer få helt nya, jag lovar. Men SteelSeries har en giveaway. Där en vinnare kommer kunna plocka hem alla de här sakerna jag har boxat. Och det är som en del av deras glow-up. Jag vet inte om ni fattar temat här, men allting som jag har boxat kommer också lysa. Det lyser i miljontals färger och det är som man vill ha det. Det finns många olika färger, man kan customize jättemycket, ändra om typ allt. Och det är som sagt del av deras SteelSeries glow-up. Så för att delta i giveawayen här är supersimpelt. På TikTok så ser ni till att följa SteelSeries TikTok-konto. Det heter @SteelSeries, inga konstigheter där. Och sen steg två för att delta är att ladda upp en video på TikTok på er setup som ni har nu. Och hashtagga det med GlowUpSE. Det är så att SteelSeries kan hitta era bidrag och era videos ni skickat in. Och sen så kommer de välja en vinnare om ungefär 3 veckor. Och då så får ni, alltså då får ni allting i en box att hemskicka till er. När det är SteelSeries Apex 3 och det kostar 849 kronor. Och det är väldigt lätt. Alltså det är väldigt lätt. Så här låter de här knappar. Jag vet inte om ni ser det här, men det finns ett litet hjul här uppe. Jag vet inte, jag gissar på att det är volymkontroll. Jag hoppas det är det, men vi får se sen när vi kommer in i gamet alltså. Jag ska ta och sätta upp allting och syns om en sekund.
All right, vi är in game och jag är legit imponerad. Alltså, såg du allting lös? Jag fattar nu vad du menar med glow up. Det makes sense alltså. Sen tangentbordet också. Jag vet inte ifall ni ser, men jag läser det på kartongen. Det är water resistant, så att det är stänktåligt på svenska. Vilket är jättenice, för man typ såhär, alltså jag har ju alltid vatten bredvid, alltså jag har alltid vatten på min skrivbord. Jag menar, risken finns alltså. Så att det är nice att det är stängtåligt. Håller på att ladda in nu, men jag märker inte nu när jag har knappat, alltså jag har bara knappat jättelite. Men knapparna är, de är väldigt tysta. De är väldigt tysta. Alltså det, jag hade jättemycket problem med det förut när jag hade tangentbord och började spela en YouTube-videos. För man hör ju allting i mikrofonen. Men väldigt tysta knappar. Det gillas. Det uppskattas alltså. Jag satte waypoint på hajen alltså. Jag tänker vi drar dit. Vi försöker hitta Skye's assault rifle. Och sen så drar vi ifrån där så snabbt vi kan. Alltså. Få nästa assault rifle, få nästa grappler. Då har vi en bra start. Vi vill nästan landa utanför, eller hur? Det är bättre att landa safe tycker jag. Jag tror vi kör. Vi kör en safe landing. Jag bytte över till den här holografiska gliden förresten. Jag tycker den är asfräsch. Den ser riktigt bra ut. Ser en lama där? Någon annan som ser den där? Det där är fet start på matchen. Alltså det där är fet start på matchen. Men jag verkligen tackar er. Alltså på riktigt. Det är så här, vi började med... När vi började den här serien. Jag bara, jag vet inte, jag hoppas folk kommer gilla det. Liksom, det är kul att spela in. Sen kolla på oss nu. Nu sitter vi här. Första sponsavsnittet. Det är tack vare er alltså. Det uppskattas verkligen. Ni är grymma. Tack så jättemycket för all support. Alla ni som likar de här videorna när vi testar olika setups och sånt. Ni uppskattar verkligen. Än så länge. Alltså jag typ känner, alltså det känns jättenaturligt. Alltså jag det känns bra. Knapparna på tangentbordet känns riktigt bra. Musen känns helt normal. Den känns bara som passar in i min hand. Oj, jag råkar trycka på någonting där. Hörlurarna känns, kan vi göra sådana till? Nej, vänta, kom igen, jag vill upp. Let's go. Hörlurarna känns, de är väldigt lätta. De känns inte riktigt på huvudet. Det är skönt om man ska säga gamea länge. Så de är inte så här, man kommer inte få ont i huvudet, ni fattar. Det är inga så där, de kommer inte sitta och trycka eller sitta så, utan de sitter bara, de sitter skönt och tight, men inte dåligt. Jag vet inte om man ska förklara, men ni vet när man har på sig ett par osköna hörlurar och man bara vill ta sig dem. Det är inte den känslan alls, utan de bara känns så, de sitter där och det är inga konstigheter. Det är det verkligen inte. Och musen som sagt ligger bra i handen. Det är lite ovant, för jag vet inte, tangentbordet, det är inte riktigt så här mekaniska knappar. Men det är inte, jag vet inte vad det kallas, men det är så här, det är typ lite mitt emellan alltså. Men det är jätteskönt att det är tyst. Alltså det är jätteskönt. Regina framförallt har ju, det har ju hänt att hon har klagat typ varje dag. Nej, jag skojar. Men några gånger, förlåt Regina, får du kolla på det. Men några gånger när hon ska ligga och sova, jag typ sitter upp och så här redigerar en video eller någonting, och hon bara ligger och bara, det enda som hörs är tacka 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 tacka. Alltså då är det nice med sånt här tangentbord. Alltså det är det. Okej, vi behöver någon vi behöver någon sån här där borta. Leta upp en agent där framme. Jag såg det, det var ju en nyss här där. Hello, tack så mycket, henchman. Åh, det ligger ett golden umbrella där. Alright, carry. Eller orkar vi? Nej, vi skyndar oss. Vi shakedownar honom istället. Det verkar inte vara så många andra här, så vi tar shakedownar. Och så kollar vi vart Sky är. Ge oss Sky. Där nere. Okej, vi drar dit alltså. Vi har lite TNT också vi kan springa oss upp med. Paraplyt, vill vi ta med det? Jag vet inte. Jag litar inte på paraplyt, något alltså. Ni kommer ihåg videon spelade in för ett tag sedan. Var det förra veckan när vi använde den. Katastrof alltså, katastrof allt jag säger. Okej, jag försöker loota bara, vart hade vi? Hon var nere alltså, ska vi shakedown och bara kolla. Åh nej, se inte mig, skjut inte mig. Jag kan inte göra något. Det är bara så till så att vi inte har, han skjuter. Kan vi? Perfekt. Vart var Sky? Hon var där nere. Okej. Okay. Vi går och tar hennes grejer. Alltså, vi vill ha Sky's assault rifle i livet. Nej, jag trodde hon var här, men hon var inte. Fett synd! Nej! Ofta! Oh! Skojar du? Hon bröstar den och så skjuter sönder hela vårt OP. Vad hände? Aldrig i livet! Oh! Hon börjar hoppa alltså! Åh! Oh! Det där var inte riktigt beredd på. Okej. Blocka. Åh nej. Borta. Blocka ut sådär. Nice. Assault-trifen. Sådär. Okej. Åh, vinner. Värsta XP-myntet. Allting. Let's go. Det här går fett bra.
Bort med den. Okej, det verkar inte vara någon annan här. Alltså, vi har det riktigt bra. Vi har ett riktigt bra läge. Nej, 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 nej! Jag åker gå in i den! Nej, jag skulle ta grejerna! Spring tillbaks! Let's go! Ska vi ta en launchpad? Nej, kan man glida med det här vattnet? Jag tror inte det. Vi drar tillbaks. Vi måste ha mer grejer. Det fanns så mycket saker där jag missade. Alltså. Jag ser ingen som kommer. Så att då är frågan ni vill. Hur kommer vi ens... Jag har aldrig sprungit åt det här hållet riktigt. Kan vi... Nej, det går inte att stå upp super. Okej, tillbaks till valvet. Tillbaks till valvet. Ladda, rensa och inte glida iväg av missar den här gången. Okej. Jag håller på att göra igen, Kolla grejen, cirkeln är... den är inte så långt bort. Ska vi göra att vi plockar upp minisköldar? Vi tar minisköldar, byter bort den. Shotgun, har jag någon shotgun? Jag har ingen shotgun. Katta, nej, va? Har vi varit överallt men inte hittat en shotgun? Det finns ingen shotgun här. Okej, jag tror vi har allting, men vi... Okej, vi behöver hitta en shotgun. Det är det första vi gör. Sätter vi... Ska vi kolla kistan här inne eller? Var är den på övervåningen eller här nere? Jag kommer inte ihåg. Här är den, här. Nej. Jag tar pistolen så länge. Men vi behöver göra något åt det där alltså. Man klarar sig utan SMG. Men man klarar sig inte utan shotgun. Jag snackade ju om det i förra video. Förra Fortnite-video. Så snackade jag om loadouten. Och vad jag brukar ha. Alltså det var många som var så här. Men jag brukar inte SMG. Eller någon som bara. Men jag kör typ exakt samma som du. Det var ingen som sa, jag har allt som du har, men ingen shotgun. Det var inte den enda som sa, jag kör inte shotgun. Jag tror det finns en anledning till det. Jag kan inte köra, jag skulle inte kunna spela en match utan en shorru alltså. Så vi behöver dra, och hitta en i Homely Hills. Där vi är just nu. Assault rifle. Okej, så vi ligger bra till lootmässigt. Vi ligger bra till setupmässigt. Alltså jag ljuger inte när jag säger att det känns jättebra. Alltså ni märker, jag spelar ju som vanligt, det är ingenting skillnad där. Alltså det som jag gillar att säga. Det är det de säger att det är. De säger att det är en budget gaming setup fast med utan att tumma på kvaliteten liksom. Det är så här vad säger affordable gaming setup liksom. Det är så här, det är vad det är och det funkar fett bra. Och det är nice. Jag hade också det. Mitt första tangentbord var det här är ändå egen erfarenhet alltså. Men mitt första tangentbord jag någonsin köpte var ändå SteelSeries. Eller jag fick det av morsan i julklapp alltså när jag fick min första dator. men det första gaming tangent eller första tangentbordet överlag jag ens någonsin hade alltså. Ska vi ta den här istället? Det kan vi göra. Alltså vår loadout är sjuk. Bara att vi saknar det mest basic som en vanlig liten shotgun. Lange en tack, yes, brorsan. Fick vi den. Jag ska precis säga Lange en tack, brorsan, så bara gled upp där från ingenstans. Just det, vi dödade ju en lama i... Vi dödade en lama. Wow, vad hemskt det. Vi plockade ju en lama i början av gamet. Vänta, jag ser lite experiment här. Ja, för jag tänkte bara, varför är det så mycket mats? Men det är ju tack vare det alltså. Let's go. Let's go. Åh, helikopter. Ah, den där högt uppe. Jag försöker blästa lite. Får in bra träffar. Aimet sitter. Inga konstigheter där. Nice. 81 skott dock. Vi behöver lite mer skott. Aimet sitter, men skotten är slut. Åh, stor. Kom igen. 151 skott. Åh, tack gode gud. Precis vad vi behövde alltså. Precis. Nu ligger vi riktigt bra till. Och massa shotgun-skott också. So let's go! Jag är inte helt säker ifall jag vill behålla grapplerna alltså. Den är skön, eller hur? Men vill vi hellre ha typ en sniper eller rocket? Vi kör grapplen så länge, okej? Okay? Vi får se om vi behåller den hela matchen. Men so far så kör vi den. För den är skön att kunna dra med alltså. Det är ju väldigt skönt. Och sen också bara springa runt så här. Jag älskar det här ju. Okay, vi kan bara ta en sekund och uppskatta den här musen också. Alltså den lyser så sjukt. Det såg ju i videon innan. Men alltså den lyser här nere också. Jag gillar det. Och den väger ingenting alltså. Håller på att leta high ground här då. Jag glider ner lite dock. Jag kanske borde sätta en sån där. Jag glömde det så mycket att leta high ground. Okej, okay, ser ingen här. En helikopter där framme. Vill vi ta den? Nej, behöver inte ha den när vi har grapplen alltså. Så mycket helikopter och grejer. Nu börjar jag se lite spelare. Jag väntar lite med att... Vad gör de? Han hoppar ut på... Nej, vad? Ej, va? Kan man göra sådär? Jag håller på att vänta lite med att engage en fight. Alltså, jag bara se vad de har för sig. Jag har en rätt bra position här på berget. Ska jag skjuta ner 161 skott? Kan jag skjuta lite? Vi skjuter ut ett mag, okej? Okay? Sådär. Ett mag kan vi ösa ut alltså. Det kan vi. Ja, någon annan som skjuter. Åh, han krockar. Han kraschar. Han är på väg ner. Åh, han kommer... Hur mycket skada tror han kommer ta då? Han åker ner. Vart åker han ner? Precis. Vill jag aggra på det där? Alltså, vi har en helikopter ovanför dock.
Det är dags för oss att pusha ut, men jag är inte riktigt säker att vi ska gå. Jag har en sniper där borta som är lite nojig för honom, alltså. Skulle kunna pusha på honom. Ska vi göra det, eller? Det kan vi göra, va? Så vi försöker ta hans gamla bas. Den är nästan i sviken, den är inte helt i sviken. Vi tar hans gamla bas, vi använder vår grappler, okej? Okay? Använd grapplern för att ta hans bas. Nej. Perfekt. Okej, okay, vi har hans bas. Så. Ge mig den. Ta bort det här gamla. Så. Skjut ner där. Han har en heavy sniper dock, det vet vi. Så vi vill inte vara så kaxiga med tanke på det. Men vi kan skjuta, vi kan aggra lite. Kan vi få ner honom? Kan vi skjuta ner hans grej eller? Det kan vi va? Där borde han falla. Ah, det var så nice att träffa ett skott där. Det hade varit fett nice att träffa ett skott. Vi har seeker precis där. Ah, gud, det där är nära. 96, jag har inte så mycket skott på. Nu önskar jag att vi hade en. Oh! Okej, jag får in några små träffar där, så får jag. Kan vi gå på? Vi tar, ah, oh, nej, vi ligger lite mackade här, alltså, för att vara ärlig. Ja, det där är jobbigt alltså, det där är jobbigt. 6, jag har 300 skott kvar. Han har heavy, eller hur? Han har heavy, han sitter på piken där. Alltså, åh, det här är jobbigt. Det är väldigt många spelare kvar. Alltså, väldigt många, men det är många spelare kvar ändå. Vad är det? Vi har också en folk ditåt. Åh, han skjuter på vår polare här. Jag vill gärna, ifall han åker på, jag aggrar på med honom alltså. Bra träffar. Drick inte. Åh, bra träffar, crackad. Ska jag bara ösa på där? Jag öser på. Nej. Va? Vad gör han? Han är sämst, jag är sämst. Det där var sjukast som vi har. Vi båda var sämst. Dick. Vi båda är sämst. Han stod där och jag bara, tja. Jag visste inte att jag hade grapplat eller vad hände. Okej, vänta, vi gör dåligt med trä. Jag försöker ta det här. Vi behöver trädet. Okej. Okay. Alltså, åh, det där var sjukast jag har varit med om. Jag vet inte hur vi lever. Wow. 3 pers kvar. 2 pers. Det där var vi är en av dem då. 2 andra. En är där. Åh, jag hade väl tagit det där droppet alltså. Behöver lite. Nej, vi ligger bra till. Åh, nej. Nej. Det där är lite jobbigt att det där ska ändå oss. För vi vet vart den andra är innan vi gör några moves. Alltså, innan vi gör några moves så vill jag gärna. Har han bara rocket eller en sniper också? Nej då. Han har sniper. Det är jobbigt. Nej. Tog jag någon damage eller? Jag vill inte vara den som blir pushad här. Jag vill inte heller vara jättehögt upp som vi är nu. Rocket killen kan inte ha så mycket skott kvar dock, va? Eller? Åh! Varför träffar vi inte skott alltså? Där borde vi fått några träffar ju. Vi borde helt klart fått några träffar där. Kom igen! Det är så jobbigt för dem, det är så jobbigt! Men jag är glad att vi gör det med den här setupen. Jag är riktigt glad att vi gör det med den här setupen. Snälla skjut inte ner mig. Åh! Oh, kom igen, få ut honom! Där bara! Bra! Åh! Oh. Kom igen. Vart är han? Kom igen. Åh, kan den där? Nej. Åh. Kom igen då.
Här är han i huset, han är i huset. Jag har mycket skott, jag har mycket skott. Han är nere på brick. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Vart är han? Vart är han? Han är nere eller? Han är det. Har vi mest HP eller vem har... Vem har mest HP? Oh my god, det är så spännande. Jag orkar inte. Det är så spännande. Nej. Det tar slut nu. Det tar slut nu. Vi har 78 HP. Räcker det? Räcker det? Det tar slut nu, mina vänner. Det tar slut nu. Det här är utanför mina händer. Det här är utanför. Jag hoppas. Jag hoppas. Jag hoppas. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Snälla, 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 snälla. Ja! Va? Va? Jag trodde inte. Jag trodde inte. Det kan inte vara mer spännande. Vad händer? Vad händer? Vi gör det. Vi gör det första matchen. Det där är... Alltså, va? Det där är inget annat än toppbetyg. Det där är inte en... Det där, jag har inget dåligt att säga alltså. Jag har inget... Det är prisvärt. Jag vet inte ens vad mina... Ah, det är sjukaste. Wow. Alltså att ni är med mig på den här stunden. Jag vill tacka min mamma. Jag vill tacka min pappa. Jag vill tacka Gudrun som gjorde maten åt mig när jag gick i tvåan. Tack så mycket. Jag hade inte kunnat vara här utan dig. Wow, vilken match. Vilket tangentbord, vilket setup. Hela musmåttan bara lyser alltså. Det där var legit första matchen. No joke, min första match med tangentbord och setupen. Vi plockar hem vinsten, inga konstigheter. Det kändes bra, det kändes jättebra. Jag har kört med så många olika setups genom tiderna. Det här kändes bra. Det kändes bra och det var till ett bra pris. Jag är helt nöjd alltså. Tack så jättemycket för att ni kollat. Och som sagt, ni kan vinna hela den här setupen. In på TikTok, ladda upp, eller följ först och främst, följ Steelsweets på TikTok. Ladda upp en video på er setup och hashtaggen med glowup.se så har ni chans att vara med och vinna en sån här setup. Alltså, vinna en drag om 3 veckor. Tack så jättemycket för att ni kollat. Tagga er för nästa del. Vi syns och hörs då igen. Tja då, hörni!